Hallå, mina vänner. Hoppas att du är fett bra med er. Idag hänger vi här. Vi är i GTA. Och sjuka saker har hänt över helgen, alltså. Sjuka saker har hänt över helgen. Förra veckan, när du släppte uppdateringen, så spelade jag en video på det med en gång. Och vi gick förbi, jag kollade in kasinot och det var samma bil på podium där som alltid. Det var den här Roosevelt Valor som hade varit där liksom en vecka innan. Sen, typ sen några timmar efter jag spelat in videon så här på kvällen, så bara så det massa som så här DMar mig. Alla bara, jag fick jättemånga DMs på Instagram. Där folk bara såhär, har du kollat på kasinot? Har du varit förbi kasinot? Och jag bara, nej, vad hände där? Tydligen, alltså det sjukaste, på kvällen så uppdaterade Rockstar så att man kan vinna en bil på kasinot. Inte vilken bil som helst, utan en Formel 1-bil som man kan vinna. Så jag snurrade hjulet med en gång och jag bara, de har släppt Formel 1-bilen en vecka tidigt på kasinot. Vann den inte, det är såklart jag inte gjorde det liksom. Men, sen dagen efter, gissa vem som kom tillbaka och inte vann ändå alltså. Det är en på 20 jag får bilen, första gången jag någonsin får bilen. Och jag hatar det här kasinohjulet, alltså det är suger. Det är så här, det finns ett kasinohjul som man kan snurra varje vecka. Alltså det är till och med bannlyst i vissa länder för att det är så här, det är ju fel. Det är typ så här, Bulgarien eller vad är det, typ så här, typ Italien eller något också. Någonstans som inte, alltså vissa länder som inte ens har det hjulet som man kan snurra på det. Ni fattar hur sjukt det är. Men det är så här, man vinner aldrig, fattar ni bara det vunnit värsta grejen där. Men alltså man vinner aldrig någonting värt på det här hjulet. Det är bara slöseri alltså. Jag har fått kläder i ett halvår. Men nu hade de i alla fall som man kunde få bilen. Och det var det sjukaste någonsin. Och det är jättemånga olika sätt där ute som man kan få bilen på. Så att, kolla, lyssna. Jag gillar inte glitchar. Jag tycker inte om att fuska och hålla på och sånt. Jag gör verkligen inte det. Någonting jag gillar ännu mindre än glitchar dock är kasinohjulet alltså. Det är kasinohjulet. Så att, har man tur så har man, lyssna, ett husdjur som går och snubblar över ens internetsladd varje gång man inte får någonting bra på kasinohjulet. Ni har inte hört någonting från mig. Men som sagt, ni som har husdjur och har någon som kan antingen råka stänga av ert Xbox eller PS4. Eller ifall ni spelar på dator och ni har någon som råkar snubbla över internetsladden. Då har ni tur. Då har ni fett tur. För då kan man vinna den här bilen som vi har gjort alltså. Jag är nyfiken. Jag vet inte hur den är. Som sagt, den här uppdateringen släpps på torsdag. Så att på torsdag kommer alla kunna köpa den här bilen. Men man kan få den en vecka tidigt nu. Jag är nyfiken alltså. 3,5 miljoner tror jag att den kostar. ProGen PR4 Open Wheel. Ni ser, det är inte ens en sportbil eller något. Den är helt sjuk. LGT, inte nu kompis. Inte nu alltså. Vi har, vad heter han som står och pekar på den? Han heter Aram. Han står och pekar på den. Alltså den är fet. Jag ska låta några andra provköra den sen alltså. Jag måste testa den. Vi har vanliga, jag undrar om man kan modda den. Det borde man kunna göra. Hastighetsmässigt. Den är snabb. Ja, det är den. Den är inte så överdrivet snabb. Den är snabb dock. Den är väldigt sjuk på att köra. Va? Va? Skojar du? Kolla på däcken. Däcken, de lättar inte en sekund. Va? Det här är fusk. Nej. Nej. Skojar du med mig? Va? Ser du de här omkörningarna jag gör? Oh, wow. Sorry. Va? Det var ju sjukaste. Kolla. Okej, jag krockade in. Nej, inte längre. Jag krockade in i kanten här innan för att vi är så låga. Men alltså om... Va? Min bil? Jag tappar bilen. Det här var det sjukaste. Såg ni kurvorna vi tar? Alltså greppet på den här bilen. Jag har full plattan i mattan nu och svänger fullt. Ser ni? Alltså... Den är sjuk. Va? Hur funkar det ifall jag tar... Låt mig testa. Jag vill ta en kurva i full fart. En kurva i full fart. Vad händer då då? Vad händer då? Va? Jag behöver inte släppa på gas. Jag behöver inte bromsa eller något. Där bromsar jag lite. Jag har så... Man har, alltså den här bilen är fuskig. Den här bilen är överdriven. Jag kan inte använda vapen i den dock. Va? Va? Har den curse? Skojar ni? Den har ju ni... Är det... Jo, det är det. Vad är det här? Vad är det här för bil? Hur kan de ha släppt den här? Hur tänkte de där? Kolla, den har nitro. Ser ni gula mätaren? Vänta, låt mig stänga av mina... Jag ser allting. Hide options. Ta hide allt. Alltså, kolla det här.
other hide. Kolla, ser ni på mätaren där nere? På bredvid kartan längst ner, så det är inte en gul mätare. Det är curse. Det är basically... Det är nitro. Det är nitro, så att jag kan alltså... Vi testar från stopp. Ja. Det där är sjukaste. Det där är sjukaste. Och det, kolla, det laddas. Alltså det är så här kinetic energy recovery system. Alltså det är en gammal grej som släpptes i GTA 2015. Vad sjukt att den här bilen... Varför har Formel 1-bilen det? Vad är det här för... Som om den inte är fuskig nog redan, ser ni? När jag bromsar, alltså den... Den samlar, alstrar energi från bilen när jag typ åker kurvor, när jag bromsar, sådana saker. Så alstrar energi från bilen som man sen kan använda som nitro. Det finns två andra fordon i GTA som har det. Eller tre? Jag vet två. Ifall det är någon som vet vad det finns någon annan, så droppa en kommentar. Det är de här två. Jag ska hitta dem. Den här. Dinka Vindicator. The power can be delivered to the back. Features curse. Kolla, Dinka Vindicator för 600 000 har det. Och sen också Princip Electro. Heter den det? Visst heter den Princip Electro? Jag tror det. Det är motorcykeln som släpptes i Heist-uppdateringen. Det här är alltså där vi snackar den här. 750 000. Vi snackar liksom 2015 här. Då. Det var då när motorcykeln släpptes. Vad sjukt. Och den här Formel 1-bilen har det. För ni ser, nu kan jag inte använda. Nu är inte mätaren full. Nu är mätaren full. Och då kan jag köra. Alltså vad? Okej, vi måste låta någon annan provköra den här. Det där är det sjukaste jag varit med om. Den här bilen. Vi har inte ens moddat den än. Vi har inte ens moddat den än. Alltså. Åh gud. Ska Totta ha den eller? Jag tar den här. Vad har han på sig för mask? Kan vi... Oj, jag tappar spoilern. Va? Rest in peace, bil. Han tappar spoilern. Det är liksom inget kvar av den här ens. Alltså. Det här är sjukt att jag varit med om. Totta är tillbaks med bilen. Alltså. Han tog en långt varv runt stan. Jag tror han gillar den. Alltså den är helt sjuk. Den är helt störd. Det här är verkligen monster. Alltså. Det är verkligen monster. Vi ska pimpa den. Innan det dock, ifall ni vill, får ni ta och droppa en like på videon. Eller droppa en follow ifall ni är nya här. Alltså. Jag vet inte, i det här laget så gissar jag på att ni har hängt med ett tag. Alltså. Men om ni skulle vara nya, se till att droppa en follow. Alltså. Nej, men alltså greppet på den här bilen, det är stört. Och det värsta, jag vann den här i helgen. Men jag är ju så här, alltså, under helgen jag bara typ så chillat och fixat massa grejer hemma. Så jag har inte spelat någonting under helgen. Så det är nu liksom, nu när det är måndag som jag spelar som jag ska... Så kolla alltså. Håller på med allt det tråkiga först. Jag smockade på body armor så att den är på. Nu är det bodywork som är nästa grej dock. Mark 2. Okej, så att det är själva baken som ändras mycket. Alltså jag är inget proffs på Formel 1 bil eller Formel 2 eller vad det än är. Men det är väl alltså... Jag vet inte, hur kan man sätta på neonflammor? Vad får de att gå snabbast liksom? Det här var designgrej dock. Jag vet inte, jag gillar den här bilen är så här kompakt för att vara ärlig. Vill du verkligen ta bort panelen här bak? Alltså? Det är lättare dock, det blir en lättare bil. Men det var ju ändå rätt nice när man... Alltså för kolla, nu är bilen ett skal. Jag gillar att hela bilen är ett skal. För alltså, det är bara en motor i den här bilen. Det är en motor på fyra hjul liksom. Med en liten så här passagerare som sitter rädd för livet. Jag vet inte om man moddar en sån här. Jag har ingen aning. Så vi tar den här då. M3 body. Test. Nej, vi tar MK4 body. Version 4 försöker vi. Kolla, det finns vanliga bromsar, street brakes, sport brakes och sen super brakes. Vad är super brakes och hur låser man upp dem? Jag har låst upp dem, jag vet inte, det är någonting nytt alltså. Vingen så kan vi ändra om lite designmässigt. Det här är legendary front. Det är inte så stor skillnad på dem. Alltså den här var ju nice. Medium front. Jag vet inte, allt ser ju lika. EMS upgrade var redan på. Det kommer den med från fabriker. 33 000. Avgasrör då? Turboavgasrör kan vi välja. Ja. Blev lite mindre där inne. Turbo. Ja, kan man väl. Alltså jag vet inte. Jag känner inte så här. Det är inte en bil man pimpar riktigt. Okej, den kommer med Redwood Racing temat från fabrik. Här är utan. Så man kan ha en helt enkel färg. Sprunk var inte dum. Det får man lite så här cool grön. Här är lite så här fin så här italienska färger. Här är bara Dusch Racing. Jag antar att om man har en snygg färg så kan den vara cool till. Det här kan faktiskt vara snyggt. Det får man ha typ en grå basfärg eller något. Alltså. Den här var nice. Atomic Racing. Fett. Har du någon som har sett det förresten? Det finns en F1-serie på Netflix. Alltså. Jag har inte kollat in den men jag har hört så mycket gott om den. Jag vet inte om någon av er som har sett den. Jag såg att de ska släppa en ny säsong rätt snart. Kanske vore nice att så här, kolla på den. För alltså, jag kan ingenting om Formel 1 bilar. Alltså jag har aldrig varit intresserad av det. Och jag känns som typ så här, nu så skulle jag ändå tycka att det var intressant.
Ifall någon som har sett den serien så här kan rekommendera den, det är fett kul att höra. Droppa en kommentar i så fall ifall den är sevärd. Ni fattar. Jag vill bara kolla, är det snyggt med typ... Det är lite tråkigt. Det var snyggt så här, men det var lite tråkigt, eller hur? Eller vad tycker ni? Jag gillar det, men det är så här secondary color. Det var lite tråkigt. Eller ifall man har typ grå och sen någon annan färg som typ så här lyser upp det då. Vi testar, alltså jag vet inte hur man pimpar en Formel 1-bil. Ni fattar ju det själva. Så jag vet inte hur många där ute som vet hur man... Men är det här... Det var rätt fett. Spoiler. Det finns 13 olika versioner på spoiler, men jag ser legit ingen skillnad. Det är så här, det finns ju mycket mod som helst i den här bilen, men det är ingen skillnad på dem. Allt är likadant, fattar du vad jag menar? Okej, okay, ja, vi kör väl den största då. Extreme Wing, Transmission, Super. Kolla, det finns Super Transmission här igen. Finns det Super Turbo också eller? Nej, Wheel Type, Race. Ja, oh, kolla, det är Race, man kan inte andra fälgar. Stock rims. Ja, okej, okay, utan däcktexten. Svarta fälgar, åh, det var fett med svarta fälgar. Jag vill ha svarta fälgar med däcktext då, kan man få det? Jag måste sätta på så custom tires kanske. Många, okej, okay, det är nya fälgar, ser ni det också? Det är inte vanliga fälgar ni har alltid haft, utan det är nya sorters fälgar. Tires. Bulletproof tires, absolut. Tire design. Åh, det finns massa olika loggor. Nej, no, det finns jättemånga. Åh, det finns röda, det finns gula, det finns gröna. Nej, vad nice! Hallå, där är vi asfett. Vi kör gult då. Oh! Tire smoke, vi vill inte ha någon tire smoke. Det är samma som alltid då, verkar det. Bulletproof tires. Okej, så det finns massa mer ny design. Man kan måla om fälgarna som alltid. Och sen så finns det bara en sorts fälgar. Windows. Man kan tona rutan lite. Windshields. Ah! Okej, man kan ta bort rutan helt. Eller måla den. Vi målar den i grått då. Det var coolt. Nej, det här var fett. Okej, det är inte jättemycket man kan pimpa på dem. Det är det inte. Men det var ju fett nice. Jag gillar att man kunde... Alltså, det fanns nya saker att pimpa. Helt plötsligt kan man pimpa däcken. Helt plötsligt kan man pimpa sina... Alltså, den här bilen passar inte in här. Vi står med en Formel 1-bil på ett Corvette i GTA. Det ser ut som fuskare. Alltså. Det känns som en fuskarbil ju. Det är det. Det känns som en riktig fuskarbil. Alltså. Kabel står det bak. Jag gillar den. Den var helt sjuk att köra. Alltså, den var... Helt sjuk att köra med Nitro. Hur är det att köra den nu då med... Nej, mannen, kolla döda vinkeln alltså. Hur är det att köra den nu med mods då? Jag känner ingen skillnad än så länge. Än så länge, den är jättesnabb dock. Alltså den är väldigt snabb. För den kan ta kurvor så mycket snabbare än... Ni fattar, det är inte en trimmad familjebil liksom. Utan det är en bil som är byggd för att gå sjukt snabbt runt en bana. Och den... Den gör det, men jag tror inte toppfarten är så snabb. För det känns som den, kan man se... Åh, vad fett! 113. Åh, kolla, toppfarten är inte jättesnabb alltså. Toppfartsmässigt så är den inte överdrivet snabb. Men samtidigt är inte det den är byggd för. Alltså, den är lite klart den är byggd för det, men det är ju... Det är ju greppet som... 107, det är uppförsbacken nu. Åh, jag håller på att stegra. 113, nej, den börjar typ toppa där. Alltså, vi kom upp på 113 på en halvraka. Men hur går det sen? Alltså på en motorväg är lite nyfiken. Men jag tror inte det är inga... Den är inte överdrivet rakt, alltså toppfartsnabb. Men samtidigt som sagt, den är inte riktigt byggd för det heller. Men det är värt att tänka på för free mode. För free mode så är ju så här, för man ska göra mycket uppdrag och sånt så kan man tänka på efter ett tag. Men wow, vilket grepp. Alltså jag har aldrig kört en så lätt bil att köra GTA som här. Det här är en lätt... Alltså är man sämst på spelet, då är den här bilen man ska ha. Den är skitlätt att köra och den är asnice i Formel 1-bil i GTA. Jag är taggad mina vänner. På torsdag kommer Formel 1-uppdateringen. Så fort den släpps, ni vet att jag kommer spela in video. Ni kommer se det. På fredag kommer säkert den videon komma. Om vi inte kör en liten bonus livestream på torsdag där vi kollar in uppdateringen. Alltså, det kanske vi gör. Så att se till att aktivera notisklockan så att inte missar det för att gå live. Och 3,5 miljoner tror jag att den här kommer kosta. Och det kommer också släppa... Ah, där går det snabbt! Okej. Okay. När den får nitro, då går på med nitro så går den sjukt snabbt. Såg ni? Helt galet. Alltså jag älskar den här bilen. Den är så fuskig. Alltså jag behöver inte bromsa. Jag är ovan vid att inte behöva bromsa. Det är det. Ifall man kan skippa bromsarna på den här bilen alltså. Man behöver dem inte. Den tar liksom kurvan i så här 350 utan problem. Och man bara, aha, okej, ja det där går ju. Hur är den på flygare? Nej, den är magisk. Alltså den väger typ 15 kilo. Så det är därför. Okej. Okay. Wow, vilket monster.
Men det kommer i alla fall komma två stycken bilar. Progen PR4 och sen typ TR2 eller T35. Alltså den heter något sånt liksom, liknande namn. Så vi kommer kolla in. Vi kommer köpa den andra också, så ska vi jämföra dem lite och se vilka som är fetast. Men jag är så nöjd med den här bilen. Mina vänner, tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. Syns och hörs nästa. Hej då!